God morgon på er och välkomna till en ny vlogg. Idag så är det onsdag, jag är tillbaka i Karlstad, men bara för idag, för jag åker hem 19.30 ikväll, går mitt tåg till Stockholm igen. Jag ska skriva tenta idag. Och jag har pluggat så dåligt de senaste dagarna, jag vet inte vad som har hänt, men jag har haft så dåligt pluggfokus och ja, det är väl för att jag känner att jag kan det, men det är ju farligt att tänka så också. Då pluggar jag inte. Så vi får se hur det går. Men jag hoppas att det går bra i alla fall. Jag ska skriva tenta i ekonometri på engelska. Vi läser ju allting på engelska nu. Och det är typ statistik liknande. Helt okej, kul, men alltså, nej, jag vet inte. Jag känner det får gå som det går. Det är väldigt tråkigt väder ute idag. Det regnar, men Julia kommer snart hit. Vi ska käka bananpannkakor och plugga lite i sista sekunden, tänkte vi. För klockan är 9:15 och då ska vi eftermiddagstenta, så de går inte förrän 2. Och jag hatar verkligen eftermiddagstenta. Man går runt hela dagen och är nervös och så här, bara går och väntar på att skriva den. Och sen när klockan väl är 2 så är man typ lite seg i huvudet. Men jag tänkte att jag ska visa upp lite nya kläder för er. Den här videon är nämligen i samarbete med Bästa Chiquelle. Det var länge sedan jag hade ett samarbete med dem, så det ska bli kul att få visa er lite nya kläder. Och de är så fina. Alltså jag älskade varenda plagg som jag fick hem. Så det första plagget jag tänkte visa är den här blusen. Och den här älskar jag verkligen. Den här ska jag på mig idag när jag skriver min tenta. Det är en svart blus som går ner lite längre här bak, som man knyter här runt midjan. Och jag har bara gjort en dubbelknut. Det såg lite roligt ut när jag gjorde en rosett. Det såg ut som att jag var en liten inpaketerad present. Den här tycker jag är så söt. Verkligen en Emma-blus. Den här kan man ha i skolan, på utgång. Man kan klä upp den, man kan klä ner den. Ja, men så här, den perfekta svarta blusen. Så det här är definitivt ett nytt favoritplagg. Och sen till de här så har jag på mig ett par shorts. Och det här kanske inte matchar så snyggt. Men de ser ut så här. Beige shorts. Och de här är så snygga, de här shortsen. Jag är ledsen att jag inte fick de här innan sommaren. För alltså, det här är typ den snyggaste shortsen som jag äger. Och jag älskar såna här shorts som är lite high-waisted. Som man knyter här runt midjan. Jag har ett par såna här i svart ifrån Gina Tricot. Men den här färgen var så fin. Jag älskar den beige färgen. Jag kan ta ner och visa lite mer så här, men så ser de ut. Och det här kan man ju matcha till typ vad som helst. En snygg vit t-shirt, ett linne. Alltså det går ju verkligen att klä upp och klä ner den här shortsen. Nästa plagg som jag tänkte visa är den här urläckra jackan. Det är en ljusrosa kappa. Jag har valt att vika upp ärmarna. Jag tycker typ att det är snyggt att göra det på jackor. Den är ganska lång och sen så går det liksom in lite typ vid midjan, kan visa. Den är liksom lite räfflad vid midjan, vilket gör att man får en väldigt smickrande figur i jackan, eller hur man ska säga. Men alltså den är ju så snygg. Fattar om man ska typ ut på krogen, man kan ha en helt svart outfit, en helt vit outfit och så bara slänger man på sig den här urläckra rosa jackan. Jag känner också såhär, åh, varför fick jag den här innan sommar? För fatta om gå ut och dricka ett glas Aperol Spritz och ha på sig den här läckerbiten. Också en ny favoritjacka. Och alltså jag har ju verkligen fått någonting för randigt det senaste. Jag älskar randigt, jag tycker det är skitsnyggt. Så jag klickade hem den här randiga t-shirten och det är en svartvit randig t-shirt. Jag såg att de hade andra färger också, rosa randigt, mörkblå randigt och de vill jag typ också. De är så snygga. Och de här passar lite bättre till shortsen. Så någonting. Alltså hur snyggt. Och det här kan man ha till ett par mina favoritjeans. Till de här som jag har på mig hela tiden. Fattar snyggt med den här randiga tishan. Älskar verkligen randigt. Och om ni är sugna på dessa plagg så kommer jag ju såklart lägga allting här nedanför. Och så har jag även en rabattkod till er. Sliter15 ger er 15% rabatt på ett helt köp. Hur grymt. Så ja, men kolla in Chiquelles hemsida, de har fått in massa nya grejer och jag länkar ju mina favoriter här nedanför i beskrivningen. Jag hoppas att Julia kommer snart för att jag är verkligen så hungrig och sugen på bananpannkakor. Jag måste säga att hon ska köpa bär för jag hade inga bär hemma och jag har alltid bär hemma. Så jag fick äta gröt utan bär i morse. Alltså det är ju inte att rekommendera. Alltså jag är så avis på alla som var på Post Malone igår. Alltså jag vill också gå. Jag har typ lyssnat på Post Malone. Ja men hela veckan känns det som att bara fan, jag vill också gå. Jag hade ju lätt köpt biljetter ifall det inte vore så att jag hade haft min tenta idag. Men ja, I'm jealous of you guys som var på Post Malone. Oh my god! Guess who's here? Guess who's here? Är du taggad på tentamen idag? Nej. Saker inte är taggad på tentamen. Snart är det faktiskt dags för tentamen. Ja, det är snart dags för tentamen. Vi ska skriva klockan 2. Nu är klockan 20:11.
Och vi skulle ju äta bananpannkakor, men det blev inget för det. Men Emma sa att hon skulle handla och jag bara, nej men jag kan handla mitt eget tentasnack. Så sen så menar du ju bananpannkaksgrejen. Ja, exakt. Vi ska gå till dräkten sen. Ja, vi går till dräkten. Jag tror inte de har bananer, men vi köper bananer. Billigs pärlpizza. Har de det? Ja, det är sant. Då har de fan bananer. Dyra bananer. Pengar är inget problem. Nej, det är ju inte det. Herregud. Så här i slutet på månaden. Nej, i mitten av månaden. Ja, nu lugnar vi oss. Nu lugnar vi oss lite. Är det så illa? Ja. Du är ju borta hemma hela sommaren. Jag har ju fan inte gjort det. Så jävla billigt. Alltså jag har inte köpt mat en enda gång. Jag har köpt massa mat. Ätit ute massor. Ja, ni har ju fan lyx. Ja, vi har levt lyxlife här. Nej, alltså riktigt, jag har inte köpt mat en enda gång. Skönt. Och hela sommaren. Men det känner jag nu när jag varit hemma ett tag. Jag bara, gud, det var länge sedan man använde kreditkortet. Kreditkortet! Men ska vi ta och studera lite, eller? Det är trots allt. Det är snart dags för tentamen. Det är ju det. Ja. Nej, men vi pluggar lite då. Ja, men nu pluggar vi. Mm. På Netflix, som var väldigt bra faktiskt, tycker jag. Ja, helt okej. Istället för att plugga. Nu är vi på väg till direkten och ska köpa någonting att käka, i och med att det inte blir några bananpannkakor. Jag får ångest när du säger istället för att plugga så kollar vi på film. Jag vet, men jag känner så här, vad mer kan man lära sig nu, så här, timmarna innan en tenta? Ingenting, men jag får ångest. Jo, jag vet. Det är därför jag hatar att plugga, för man får alltid så dåligt samvete när man inte pluggar när man borde plugga. Yes, story of my life. Men Julia, jag tror på oss, det kommer gå bra. Det ska inte ha ångest. Styrkekjav. Vad ska vi handla på direkt då? Banan. Banana. Och pankaka. Köttbola. Men vi gör, vi ska göra bananpankakor alltså. Men du gillar inte ens banan. Du hatar ju när jag äter banan. Jag hatar. Alltså det finns ingenting på den här jord som jag hatar så mycket som banan. Alltså jag hatar lukten, jag hatar ljudet när folk äter den. Jag hatar såhär bananskalet. Det bästa är ju när vi tentapluggar så käkar jag ju minst 2 bananer om dagen. Men alltså då måste jag ju sätta på ett headset och flytta mig så jag inte hör den här. Alltså nu vet det här ljudet. Och jag bara, Han bara. Och så brukar jag göra såhär. Hej Karin. Tror du alla nya studenter har kommit hit, eller? Jag tror inte någon har kommit. Nej, jag tror inte jag heller. Här är alla korridorer. För er som ska flytta hit. Direkt den bästa vi har här på campus. Det var mycket bananer de hade här, Julia. Ripp. Men så får det bli. Ja, grönsaker i röd curry med jasminris. Fett gott ändå. Mm, var det gott, Julia? Nej. Men jag tror att man kanske ska salta lite. Och sen så hatar jag ju ananas så att, Ja, jag gillar inte heller ananas. Klockan är numera 10:50. Och jag och Julia på väg till skolan. Vi tänkte stanna på pressbyrån och köpa lite tentasnacks också. Typ en banan kanske. Men ja, jag vet inte. Jag är så jäkla trött och otaggad på tenta. Jag vet inte vad som händer riktigt. Men jag har nog aldrig varit så här opepp på att skriva en tenta förut. Alltså vanligtvis brukar man ändå känna så här, fan vad skönt, nu ska den bli gjord. Gjort mitt bästa, men nu känner jag bara, vem är jag? Om det är något vi inte har gjort så är det i alla fall det. Äsch då. Det får gå som det går, känner jag. Det är ju bara en spärrtenta. Ja, det är bara en spärrtenta, ja. Inte så noggrant. Kärt återseende detta. Fan, Julle, det är ditt sista år det här året. På juni. Nu är det verkligen snart dags för tentamen, alltså. Jag bara ser inte fram emot att sitta här inne i 4 timmar. Nej, inte jag heller. Det är ju det som är den jobbiga processen nu för tiden. Alltså det jobbiga är inte, jag har inte ångest över att vi ska skriva tenta. Eller tror att det kommer gå dåligt, men jag har ångest över att gå igenom processen. Skriva. Wow, juni, here we come. Där har vi Neg B01. 11B140. Ah. Nej, lägg av! Det här får man ju ångest av. Tentamens lokal. Är du taggad? Jag är jättetaggad. Jag ska skriva min tentamen idag. Extremt kul. Om jag gör dem, eller tentasalen. Teckningsmatta. Är ni taggade? Jajamän. Datastol, skärm. Jag gillar det. Det är en härlig tentasal.
Hon kommer gå fantastiskt. Banan, vatten, 20 tänder. Vi ser hur det smakar nu. Nu kör vi. Nu kom jag precis hem ifrån tentan. Den kändes helt okej. Okay. Inte omöjlig, men inte så här fantastisk heller. Men nu så har jag lite bråttom. Jag är så andfådd. Jag har varit hos Erik nu ett tag. Efter tentan. Och nu ska jag in till stan. Jag och Julia ska käka middag innan mitt tåg går. Och jag är så hungrig. Jag känner mig alldeles så skakig i kroppen. För det är så himla hungrig. Jag har haft sån dålig aptit de senaste dagarna. Så att jag har inte ätit så mycket. Vi ska i alla fall in till stan snart. Och käka middag innan mitt tåg går till Stockholm igen. Så blir det en snabb visit till Karlstad. Men jag åker ju tillbaka till Karlstad igen nästa vecka. Men nu måste jag packa ihop mina grejer. Så att det inte är jättekaos när jag kommer tillbaka hit sen. Så jag och Julia beställt mat ifrån Saul. Inne i 15-huset. Det är här bak. Jag tog takeaway för att de stänger snart. Så vi sätter oss ut och köker någonstans. Och snart går mitt tåg. 24 timmar i Karlstad. Oh, alltså jag är så taggad på mat. Jag med. Alltså vi satt upp hela bussresan och bara vi vill ha mat, vi vill ha mat. Vi har ju bara ätit den här äckliga thai-grejen. Och jag ätit en banan också på tentamen. Men snart får vi mat. Jag beställde räkor med ris. Vad beställde du? En Bangkok. Tofu. Jaha, tofu. Fan vad gött. Jag gillar inte tofu egentligen, men jag vill inte ha kyckling så då blir det det. Ja. Mupsig. Mupsig. Nu har vi fått våran mat här. Ska vi hitta något mysigt ställe att sitta på. Nu har vi satt oss på ett jättemysigt ställe precis vid vattnet. Ute på en brygga. Här är min mat. Ja, gärna. Eller ja, ta så mycket sås det var. Men jävla vad mycket sås det var. Fast det är säkert, det är nog din sås tror jag. Det här såg ändå nice ut. Ditt såg ju lite... Men varför är det... Nej, det var inte råblock. Jag började råblock. Det här ser skitgött ut. Mums. Vi hörde att det var någon som spelade musik här i närheten. Så jag tror att det är någon konsert här mitt inne i stan. Jag tror vi sänker medelåldern med 20 år. Jag tror också det. Gud vad random, men mysigt eller? Så vad är det vi har trillat in i känner jag? Gud vad mysigt. Det är skithäftiga tavlor. Nu får jag lite inspo till mina målningar här. Billigt. Ja. Det här relaterar man ju till. Värdelös underbarhet. Wow. Nu så kommer jag precis fram till Stockholm. Klockan är 12 på natten. Alltså det tog sån lång tid för mig att komma hem. Jag pratar ganska tyst nu för hela familjen ligger och sover. Men tänkte i alla fall att jag ska avsluta vloggen nu. Hoppas att ni tyckte att den här vloggen var mysig att kolla på. Glöm inte att prenumerera och följa min Instagram. Så ses vi i nästa video. Puss på er.